Vet ni vad det här är? Det är en fjärrkontroll och en luftvärmepump som tillsammans kan användas för att reglera innetemperaturen i en bostad med. Men i ett av de projekten som jag kommer att berätta mer om idag så var det också projektets kravkällamål. Men innan jag berättar mer om det tänkte jag introducera mig själv. Jag heter Per Davidsson och jobbar på Verisure Innovation. Jag jobbar som systemingenjör. I den här rollen så ingår det att driva arbetet med krav och design i olika projekt och även att driva förändringsarbetet inom de här områdena. Verisure Innovation, där jag jobbar, det är en R&D-enhet som utvecklar både hårdvara och mjukvara för de produkter och tjänster som vi erbjuder. De här produkterna och tjänsterna är dels klassiska hem- och företagslarm, men på senare tid så har allt mer kommit att handla om att få både hemlarm och smarta hem att fungera i Verisures ekosystem. För att ta våra projekt i mål så är det en rad olika roller, kompetenser och tekniker inblandade som alla i slutändan ska leverera en väl fungerande lösning tillsammans. Projekten som vi driver berör oftast mellan 5 och 15 mjukvaru- och hårdvaruutvecklingsteam. I projekten ingår det också flera produktägare för olika produkter och tjänster. Och projektledare från delar av organisationen som ska hantera sälj, installation, övervakning och support av produkterna. Och de nya lösningarna behöver också fungera tillsammans med existerande produkter och tjänster. Så det är helt enkelt många kockar inblandade. Oavsett om man är en person, en liten väl sammansvetsad team eller många personer i stora projekt så är det viktigt att ha gemensamma mål att jobba mot. Och ett viktigt mål i våra projekt är just det som vi kallar krav, som ju beskriver vad målen är. Men med många personer inblandade så kan det vara en utmaning att förstå och komma överens om vad målen och kraven är för något. Och arbetet med att ta fram de här kraven är något som jag driver i projekten. Då kan jag anta roller som en form av IT-diplomat som ska sköta förhandlingarna. En pedagog som ska förklara kravställningen så alla förstår. En detektiv som ska ta reda på vilka krav som faktiskt ingår i projekten. Det gäller helt enkelt att använda sig av många olika färdigheter. Ofta när det är många personer inblandade så finns det olika åsikter om vad målen borde vara för något. Har ni varit med om att olika team fått olika krav på samma sak? Det är en situation som jag har sett. Och det är tyvärr inte så ovanligt som man kan tro. Här är till exempel en situation som jag har varit med om. Några kravställare är på ett möte och kommer inte överens om ett krav. Så de säger till varandra att vi ska kravställa våra egna krav. Våra egna förslag. Och de här kraven når sedan olika utvecklingsteam som tar fram helt olika lösningar på samma sak. I bästa fall så upptäcks det här vid design, implementation eller test. Och man tappar en del tid på att göra om sent. Men jag har också varit med om att det har gått så långt att de olika lösningarna kommer ut till användarna. Och ni kan tänka er hur det tas emot att användaren försöker göra en sak och får helt olika resultat beroende på vilket system som används. Så då har jag tänkt att för att komma överens så måste jag tvinga fram gemensamma beslut. Och då har jag kunnat vara ganska fyrkantig och krävande. Men det här har oftast mötts av irritation och ibland inte lett till något beslut ändå. Ibland lett till förhastade och illa övervägda beslut. Det arbetssätt som jag har funnit fungerat bäst för mig, det är att jobba iterativt med kravställning och design. För att ge kravställarna tid att fundera på kravställningen och för att kunna ta reda på mer information när frågor uppstår. Och så finns det ett beslut som man av olika anledningar vill få igenom, så är tiden som iterationerna ger ett bra tillfälle till lite lobbyarbete. Ja, inte riktigt där. I projektet med värmepumpen så hade vi dock en tuff motpart när det gällde förhandling. Och det var värmepumpen själv. Den fanns redan i lagren och i kundernas hem och fungerade som den gjorde.
Och generellt så har vi i våra projekt på Verisure svårare att agera agilt och bestämma saker sent när det gäller hårdvara och saker som ligger hårdvaran nära. Förändringar i de sakerna i hårdvaran och dess mjukvara har oftast mycket längre ledtider än förändringar i app- och servermjukvara. Eller så är förändringarna kanske inte ens möjliga i fall där hårdvaran redan är producerad. Och sen är det också ofta så att i många fall så har vi inte möjlighet att uppgradera mjukvaran i hårdvaran remote. För oss innebär det att vi behöver ganska tidigt sätta stora delar av målsättningen och kravställningen på hårdvaran och vara desto flexiblare inom andra områden där vi faktiskt kan uppdatera. Men det räcker ju inte att vara överens om kraven. Man måste ju förstå dem också. Och då kan det vara värt att försöka hitta det bästa formatet och uttrycka kraven på. Och försöka göra det på ett pedagogiskt sätt för att skapa gemensam förståelse hos personer med olika bakgrunder och kompetenser. I värmepumpsprojektet så ville vi till exempel komma överens om vad kravställningen på schemaläggning av värmepumpen skulle vara. Och den här kravställningen behövde ta hänsyn både till vad önskemålen var och vad som var tekniskt möjligt. Det första utkastet till kravställning såg ut på det här sättet. Och när vi diskuterade kraven utifrån den här informationen så hade vi svårt att förstå varandra. Efter ett antal möten och några olika varianter av kravställning så kom vi fram till den här beskrivningen i form av några state chart-diagram. Vilka både kunde förklara vad önskemålen var och hur det skulle lösas på en hög nivå då. De olika kravbeskrivningarna beskrev då samma sak. Men det var först i den här sista versionen som vi fann en representation som hjälpte oss alla att förstå kraven och målen. Och ett av de projekten som jag arbetar med just nu så är det faktiskt just ett par diagram som används flitigast både när kravställningen diskuteras och lärs ut. Ett av kraven i värmepumpsprojektet, det var själva värmepumpen och dess tillhörande fjärrkontroll. Kravet var att det skulle vara möjligt att använda Verisures app för att styra värmepumpen och få samma möjligheter som man fick via fjärrkontrollen. Vi hade dock inte all information tillgänglig om vad värmepumpen och dess fjärrkontroll kunde göra. Och dessutom fanns den i tre olika versioner. Det här innebar att vi fick göra en hel del detektivarbete. När vi testade vad som hände med värmepumpen när man gjorde olika inställningar. Och en fjärrkontroll till en värmepump kan vara mycket mer komplicerad än vad man först vill tro. Jag brukar använda det här exemplet för att påminna mig själv om att det är viktigt att ha tillgång till kravkällorna för att förstå detaljerna i kraven. Oavsett om det handlar om en person eller som i det här fallet en teknisk produkt. Annars är det lätt att man gör antaganden som senare visar sig vara felaktiga. Så, vad lärde jag mig då av värmepumpsprojektet? I efterhand så sågs det här som ett projekt som gick väldigt snabbt att genomföra och levererats med väldigt hög kvalitet. Jag känner faktiskt bara till en enda bugg som har rapporterats efter vi har levererat. Och det var såklart många kompetenta medarbetare som var en stor anledning till att det gick så bra. Men jag anser också att den tid vi la ner på att komma överens om och förstå de gemensamma kraven och målen la grunden för det här. Och ledde till att det goda resultatet var möjligt att uppnå. Generellt så tycker jag att de projekten där vi har lyckats komma överens om kraven och målen är de projekt som vi har lyckats klart bäst med. En annan sak som jag lärde mig, det var vikten av att också beskriva vilka krav som man inte tänkte ta med. I värmepumpsprojektet så hade vi kravställt att Verisures mobilapp skulle användas för att styra värmepumpen. Men det fanns dock inte nämnt någonstans att det vi kallar för mina sidor, vilket är Verisures webbvariant för kunderna, att den skulle kunna användas för samma styrning. Och det här tolkades av en del som att det inte skulle ingå, medan andra antog att det skulle ingå eftersom vi alltid gör samma saker i både mobilappen och webbappen. Och de här skillnaderna de hittades väldigt sent och de gav upphov till en rad sena ändringar.
Och hade vi i det här fallet explicit beskrivit att webblösningarna inte skulle stödja värmepumpen, så hade diskussionerna kommit upp mycket tidigare och kunnat redas ut innan det blev ett problem. Man kan såklart inte beskriva allt som inte ska stödjas, för det blir en ganska lång lista. Men om man väljer ut rätt saker så kan det väl hjälpa mycket när man ska komma överens om kraven och målen. För mig har det oftast handlat om sånt som vid olika tillfällen varit aktuella för i projektet men tagits bort, eller sånt som man alltid gör oavsett om det beskrivs eller inte. Så för att sammanfatta då, så vill jag slå ett slag för att lägga ner tid med krav och skapa gemensamma mål och se till att alla är överens om kraven och målen. Och när man gör det så får man chans att vara saker som diplomat, förhandlare, lobbyist, detektiv och pedagog och en rad andra roller. Man får lära sig mer om sig själv och hur man hanterar de här olika rollerna. Och sånt jobb kan man ju bara gilla. Tack så mycket!